Vad heter du? Marcus Bertilsson heter jag. Dreams, that's where I have to go to see your beautiful face anymore. I stare at a picture of you and listen to the radio. Hope, hope that's a conversation. We both admit we had it good, but until then it's alien ancient. I know that much is understood, and I realize if you ask me how I'm doing, I will say I'm doing just fine. I will lie and say that you're not on my mind. But I go out and I sit down at a table set for two, and finally I'm forced to face the truth. No matter what they say, I'm not over you. Ja, du, jag tyckte det var ganska märkligt, för du tog Gavin DeGrasse låt som var då, är du 10 år gammal nu eller någonting sånt där, och så fick du någon slags 90-tals boysband darr på den. Tycker du det? Ja, fast ändå, det här kanske inte sticker ut så mycket, men kan man köra en Justin Bieber-låt? Ja, kör det. Ja. Det är i alla fall fräschare än Gavin DeGrasse. Ja, men du köper det. Kör nu. They say that hate has been sent, so let loose the talk of love before they outlaw the kiss. Baby, give me one last hug. There's a dream that I've been chasing once so barely for it to be reality. And when you hold my hand, that I understand that it's meant to be. Tack. Frågan är ju bara om du hinner få till det här med utstrålningen, att du kommer hinna just fram till slutaudition. Nej, du fick två chanser. Jag säger nej i alla fall. Jag är ledsen. Du fick två chanser. Det var inte bättre den där gången. Det avgör saken. Fan, jag tror jag kan lösa det alltså. Då får du övertyga Anders i alla fall. Ja. Inte mig. Nej, det är Anders. Jag har sagt ja. Jag säger nej. Nej, men så här ligger det till. Jag saknar attityden fortfarande, och jag tror, eller jag vet hur det fungerar. Jag håller på så mycket med musiker och ungdomar och sånt. Så det här kommer inte du hinna till dess. Inte det. Det är inte nu. Men du kommer däremot hinna om något, typ ger ett år, kämpa på, liksom, utvecklas. Så det blir tyvärr nej från min sida också.